tur. Utgången har ni på vänster sida och glöm inga lastflaggor på vägen ut. Men nu då att lyfta mot insättningsbyggen. Och till nästa gäng som står där vill jag påminna om att lämna era lastflaggor på andra sidan av tåget. Och det gäller även era kepsar, glasögon och era mobiltelefoner. När ni sätter ner tåget, klättrar ni från säkerhetsbältet och väntar med att ner era säkerhetsbygeln. Vi kommer att kontrollera ditt bälte först. Dra inte ner din säkerhetsbygel, tack. A little weird slope part at the end there. Yeah. I still don't know if I like the front or back better though. Or would it be a middle coast?
We're in a little weird slope part at the end there. Yeah. I still don't know if I like the front or back better though. Or would it be a middle coaster?